You av Christer Boberg. Du behöver inte gå långt. Du behöver inte vända dig bort. Närheten är en spricka. Den tomma luften tillräcklig. Du behöver inte dig själv. Här är vi privilegierade. Med en smärta som inte känns. En övergiven karpdamm. Du glider genom varje natt i drömmen som tynar bort redan i sin början. Den höga tidiga morgonen, en hand som ger då inget mer finns att ge. Jordig köld i näsborrarna. Vindkraftverk levande begravda i medvetandet. Tomma luftens käglor bäska som huvudvärkstabletter mot gommen. Vidöppenheten ett varsel om oro adderad till oro. En nyss påbörjad utgrävning, höljet av frost ger vika.